som vi får sitta en stund tillsammans i nu och lyssna till vad jag tror kommer att bli fantastiskt fin musik. Klosterkyrkan här är egentligen byggd för musik. Kanske inte den här typen av musik när Birgitta tänkte den här kyrkan och den stod färdig och ingick 1430, så var det kanske lite mer annorlunda musik. Men att den här kyrkans dag får bära och klinga ut vår tids musik, tror jag inte Birgitta på något sätt skulle ha någonting emot. Ni är varmt välkomna, och nu ska vi välkomna musikern också. Janne Schaffer, Björn Jison Lind, Stefan Lundqvist som ska spela för oss nu. Thank you.